Goddagens, Niklas säger här. Välkomna tillbaka till vår server, niklas.com. Det är sprudlande aktivitet här idag och det är faktiskt så att jag har satt upp en ny warp, en warp hjul 1. Och som var alldeles precis bredvid där jag stod. Men vi ska försöka bygga lite julsaker här, någon julgran och så vidare. Så att jag har gjort i ordning ett litet område här som är 1000 gånger 1000 block faktiskt. Så att här finns gott om utrymme att bygga på. Och man blir tillagd på den här tomten om man säger till mig helt enkelt. Så att nu ska här minsann byggas under dagen här med eller julpyntas på något sätt. Vi får väl se. Grabbarna här håller på att bygga en stor julgran här nu. Det är inte helt enkelt alltså att göra det, men vi får se hur de lyckas. Det blir spännande att se. Så att det händer på servern idag. Ha det bra allihopa. Hej då.